Hello, it's me. Ta bort ekot. Tjenare, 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 Swedacka. Jag vet inte om jag behöver ha den så närmare för att jag pratar jäkligt högt ändå. Välkommen tillbaka till Evoland 2. Det är måndagen den 10/10/2016 när jag spelar in en session nu. Det är många som frågar när jag spelar in och så eftersom jag spelar in många klipp i sträck. Så jag ska nu försöka komma ihåg och börja. Att säga det i början av varje klipp, typ vilken dag jag spelar in, så vet ni det. Det ska ju bli längre fram att jag spelar in oftare, men än så länge. Skitsamma, nu startar vi! Ja visst, ja! Jag funderar, vad håller vi på med här egentligen? Jag hade velat leta upp den där Oricon. Jag har 4 stycken sådana Oricon-saker. Och så, nej, boots, såna. Tänkte man kanske kan bygga någonting i alla fall. Jag ska bara komma ihåg var han är, för det gör jag inte. Jag kommer inte ihåg var han är. Men vi letar efter... Nej. Vi letar efter en piratflagga. Nej, vi letar efter delar till någon jäkla nyckel. Vi har en piratflagga så vi kan ta oss in på något ställe i framtiden här. Men mest av allt så undrar jag... Var är vi? Vad gör vi? Kan jag sänka ljudet på mina hörlurattack här? Så, jag måste springa och leta efter vad vi gör, vad vi ska. För att det är nog piratbajssak. Nej men vänta, vänta. Danny såg jag var på väg att gå in. Som flyt jag hade att det var ju faktiskt här vi skulle gå in. Det som jag pratade om precis att jag letade efter. Det hade varit kul att hitta den där igen. Och så sa jag inte vad det var jag letade efter. Men det var ju han här. Det var ju han. You waste your time bothering me när jag inte har någonting till salu. Nej! Sorry, jag bara spamklickade för att jag är så trött på att ni säger samma jäkla saker hela tiden. Jag har 4 sådana. Mm. Let me fort you to a night then. What would you like to make? Should I get the sword or the armor? Let's see here, I have to think. Ska vi göra ett svärd så att jag gör mera skada? Eller ska vi ta den så jag har mera rustning? Vi tar väl svärdet när vi ändå håller på. 4 och det är precis vad vi har. Det är precis vad vi... Kan jag få den? Ge den till mig! Ge Swedack svärdet nu. Tack så mycket. Nu hade jag ju faktiskt velat se här. Om vi kan se det, det vet jag inte. Hur mycket mer skada vi gör. Om vi kan inte klicka på den här... Dependable equip, jaha. Nej. Ja, men så går inte... Nej, jag hittar ingenting om det. Så att vi får väl hoppas att det var mycket bättre. Men som sagt, jag vet inte vad vi ska... Jag tror vi ska åka fram i tiden kanske lite. Jag vet inte. Kan vi göra det? Kan vi åka fram i tiden? Typ ett steg. Klickade jag eller... Jag skulle börja på Dr. Who-låten, men det där var inte någon Dr. Who-låt. Hej! Är det dig vi pratar med? Va? Nej? Men alltså, hur kan vi åka till andra tider? Okej, vi måste kanske göra klart i den här tiden först innan vi kan åka till nästa. Vi har ju fortfarande inte skett den blekaste aning om... Vart jag ska eller vad jag ska göra. Jag fick en piratflagga och den tror jag att jag kan använda i framtiden här. Så därför jag vill åka fram i tiden. Är det någonstans jag inte har varit? Är det någonting? Någonting? Majonnäsbron. Kan vi inte komma över den? Vi har han med oss nu ju. Är du inte stark nog att ta sönder den? Oh! Var är den? Den är där. Duggudugudu. Oh, Jesus! Jag gillade mitt nya svärd. Nej, jag gillar mitt nya svärd. Kolla här, titta här blobben där nere. Boink. Okej, de tror jag att jag dödade på ett hugg redan innan. Men härligt, härligt, härligt. Inte så förfärligt. Ska vi gå? Där är en bro där. Där är en brygga. Bro, breja, stocka och steg. Vi behöver inte... Åh, vad skönt. Det var det här jag vill undvika. Det här vi letade igenom oss i hela skogen. För ett tag sedan. Vi har inte varit här sedan de här
imperialistiska rövhålen rent ut sagt förstörde byn. Så att vi ska se om vi hittar någonting som tyder på att någon har överlevt. De här ungarna vet vi ju, sonen till honom, och han har ju med mig. Det var det jag var lite osäker på. Jag har inte spelat det här spelet på nästan en vecka. Men han måste ju vara, vänta, är han hemlighet här? Man kan gå hit här. Är han bra hemlighet? En peng. 2939 har jag. Då kan man sjunga en låt på det. In the year of 2939. Det var inget bra, jag vet. Ja, men det måste ju vara den här. Det måste ju vara någonting här. Hallå? Ska vi ta fram den här? Eller är den helt tras? Men så sluta hoppa fram och tillbaka. Vi fick ju någonting här. Den. Varför kan vi inte använda den? Så jag bara springer runt och helt slösar på er tid nu. Det måste ju för böfelen vara en anledning till att vi kunde ta sönder den där och gå över bron hit. Men jag hittar ingenting! Oh, vad det rapet smakade kanelbulle. Jag har ätit kanelbulle, jag erkänner. Och det var så gott. Jag brukar köpa de här på Ica, så har de alltid. Måste jag. Jag kunde gå igenom när jag skulle dit, men jag måste klicka för att gå det hållet. Okej, okay, vad händer här nu då? Varför är det så? På dig själv du. Hallå, kolla här. Hugg, ett hugg, ett. Jag missar. Ett hugg. Nej, men vad klantig jag är. Vad är det? Guardian pratar vi med. Slå åt rätt håll så blir det mycket bättre ducky. Okej. Ja. Så, men jag måste. Han Guardian är väl här nere. Så att jag ska leta upp honom. Jag måste ta sönder en massa såna här. Jag skiter i om jag blir skadad, för att jag tycker att man får ändå liv relativt. Oj, där var en till. Ofta. Kolla med XP. Här ska man ju springa och farma XP egentligen. Vilket jag hade behövt göra kanske då. Nu är han här. Så kan vi göra någonting då? En vän. Gå nu och kom aldrig tillbaka. Nähä, skit i det då. Jag kom på något. Titta här. Jag kan åka båt. Det här var nytt. Nu har vi ett nytt ställe här. Det är en ruin där. Massa. Jag vet inte om vi ska utforska lite så här. Eller om vi bara ska. Han måste ju vara ännu mer. För att det här kan ju åka. Oh, Jesus. Och vad är det där? Det ser ut som en stor hand under havet. Vad är detta för? Är det en helt annan nu detta också? Och så kan vi. Vi kan åka till byn. Nu blir ju öppnade spelet helt plötsligt upp sig. Något sanslöst. Vad är detta till exempel? Clearing. Var det här vi hittade henne första gången? What do you know? Vi får inte många besökare här. Försöker ni fly från kriget? Ja. Du behöver inte vara orolig här. Men det här har vi ju sagt. Vänta. Det här är. Hennes farfar! Det är han som grundade byn. Jag vill inte störa honom, säger hon. Nej, men då hugger vi ner honom och rånar honom istället bara. Det får man göra i såna här spel. Hur ska man annars få tag på pengar? Jag hatar dem som förökar sig. Det var det ingenting mer vi skulle göra här, men hon fick ju det här liksom bekräftat nu, eller den. Att det var hennes farfarsak. För det var ju det var ju någonting som jag luskade ut rätt tidigt, men hon var ju helt vilse på det. Men det jag kommer liksom inte ihåg om här var någonting speciellt vi behövde här i skogarna. Alltså om det var någonting som vi skulle. Om det fanns. Titta, där var en kista. Varför har jag inte hittat den innan? Collectibles där bara. Då är det helt onödigt att gå dit. Okej, går vi in. Spelbuk Forest.
Jag kommer inte ihåg om här var någonting heller, men jag måste alltså tyvärr göra detta. Jag måste springa runt och se återuppliva mina hjärnkapacitet. Jag måste springa fram och tillbaka och komma ihåg och se. Så är det någonting jag missade som jag måste leta upp, som jag skulle ha gjort när jag ändå var här. Hej Ekon, satt i granen. Skala inga kottar. Ekon fick på moppo för duken, han är stark. Hej. Oj, jag fick den. Men här kommer ju inte över bara. Där är någonting där inne. Kan vi... Nu ska vi se om vi ändrar till henne. Kan jag... Nej, hon slog i strandkanten där. Vad ska vi då? Då var det onödigt att gå här också. Den ön ser ju inte rolig ut än till vänster. Men alltså, jag vet inte. Det känns lite som att jag kan få ta händelserna i förväg här. Vi får väl helt enkelt... köra på den här, den ön där som var liksom den första jag hade träffat om jag hade gått rätt. Så då ska vi se, här har vi ruiner från de magisakerna. Här måste, oh vad det ser konstigt ut här. Ja, den kan vi ju... Nu är vi lite i framtiden, men grejen är att jag måste utforska först. Nu hamnar jag ännu längre fram i tiden. Okej, så den här är hel. Det betyder att då kan jag åka mellan alla tre... alla tre tidsperioder här. Men det är ju någonting... Det är någonting här. Dalkin, det jäkla nötet. Vad betyder... Vad är det, vad menar du med detta? Eller vad betyder detta? Någonting. Du låter förvånad, översten, eller vad tusan din titel är. Förvånad? Kommer det från dig, Magus, så är jag inte förvånad. Men du! Hur kunde du? Men ärligt talat, överste, kom igen nu. Försök inte skrämma mina löjtnantar. Jag behöver dem snart eller någonting. Dina löjtnanter, de tillhör imperiet. Någonting pågår här. Jag är rätt glad att jag kom hit. Tiden förändras, överste. Du förstår, jag har länge serverat mig, tjänat en stor kejsare, men inte längre. Nu är det min tur att ha tronen. Jag ska göra ett eget rike här. Du är en galning. Allt du har är ett dussin soldater på barn och mördar, så kommer det riktiga kejsardrömmet att vara här med sin armé, och du kommer inte ha en chans emot honom. Oroa dig inte så mycket för mig, överste. På den tiden så kommer jag ha tagit över demonia och sudat ut de sista demonerna från Tyre, bla bla bla, och min armé bla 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 kommer att vara lika stor, bla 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 bla. Men hur? Jag tänker inte någonting, mina hemligheter avslöja. Jag tror min sanja satte halsen. Nej, om du ursäktar mig, jag kom en kontinent att ta över. Förrädare! Damn! Det där var effektivt. Poink! Du? Jag kanske ska spöa dig bara för det. Jag måste stoppa dem. Är de här? Dexterminator! We must act, vi måste skynda oss. Demonia har inte fallit än och jag kan fortfarande rädda mitt folk. Ja, jag tror det är det vi ska göra här. Varför springer du en sån omväg? Ja, det är inte så svårt att förklara. Det är ju kanske... Hej? Kanske vår buska kunde slå sönder. Jag känner igen dig. Du rymde från Colosseum. Vad var det du kallades igen? Visst ja, Dexterminator. Var det inte det? Vad gör du här ute, prick, prick, prick? Jag förstår, prick, prick, prick. Naturligtvis, prick, prick, prick. Om du är
Va? Om du är med den demoniska prinsen, var annars skulle du gått? Prick, prick, prick. Släpp förbi oss! Nej, jag är ledsen, men... Va? There is no... Det går inte att slåss med dem, eller det är inte lönt att slåss med dem. Du skulle behöva en hel armé för att nå demonia. Och även om jag är utan kraft för tillfället, prick, prick, prick. Där finns en möjlighet. Vi kunde slås i lag med kejsardömet. Aldrig! Va? Gör en pakt med demonia, det är ju tramsigt. Men det finns ingen annat sätt. Vi måste stoppa Magus. Och innan striden blir värre och... 10 000-tals folk kommer att dö. Det är vad jag lärde mig i skolan i alla fall. Vi måste stoppa Magus innan han når demonia. Enda sättet att göra det är att slå ihop våra styrkor. Prick, prick, prick. Är det så viktigt att vi når demonia? Va? Is it imperative? Är det viktigt att vi når demonia innan tiden är ute? Och, eller va? Jag hängde inte med där vad han sa. Om i slutet måste jag gå med... Eller vad? Ja. Okej. Okay. Han går med på att slå sig ihop i alla fall. Dalkin. Prick, prick, prick. Det är inte möjligt. Jag kan inte. Mina order. Vi ligger i krig med demonia. Kanske det, men Magus, det var Magus som startade kriget och han vill ha det för sig själv. Kommer du fortfarande följa orden när du känner till det där, när du vet det där? Du borde veta hur man böjer på reglerna. Någonting, prick, prick, prick. Jag kan inte gå emot mina order. Åh, visst ja, vi har yxskaft också. Goddag, yxskaft. Ducky, det verkar som att det blir inte så lätt att övertala Dalkin. I min tidsperiod så är han känd för att ha lett armén som slogs mot Magus. Striden var ett riktigt blodbad och tusentals människor dog på båda sidor. Och det är därför han har dubbats till Dalkin den röde. Inte för att han har röda kläder på sig. Efter att han vann, om man kan kalla den seger, eller efter hans seger, om man kan kalla den seger, så lämnade han militären. Han lever nog fortfarande i min tid. Vilket får mig undra vad han gör nu. Vi måste övertala honom, bla bla bla, och släppa förbi oss. Jag måste hjälpa mitt folk. Varför vill han inte ha vår hjälp? Det är ju den bästa möjligheten vi har. Ja, ja. Då skiter vi honom. En liten klen fjant mot oss giganter. Och ändå så ger han upp. Men hon gav ju en ledtråd där med att i min tid, bla bla bla, så lever han ju fortfarande. Så att jag tror att, jag vill bara se hur han ser ut. Jag tror att vi måste åka fram i tiden och prata med honom för att se om vi kan få honom att gå med på det här. Men innan vi gör det, där är ju faktiskt fler ställen att undersöka som kan vara av vikt här. Jag tror att jag har kört fel nu, va? Här har vi en ö här nere som jag inte alls vet vad det är för ö bara. Jag kan inte komma ihåg att jag har varit här ens. Men det ser ju ut att vara. Där är, nu ska vi se här, Sylph Forest. Jag tycker jag känner igen det, men vi är tillbaka i nutiden. Det kan inte stämma. Vi har inte aktiverat Magliffen. Jag rörde ingenting. Vissa säger att Sylphskogen befinner sig utanför tiden. Det är nog detta de menar. Prick, prick, prick. Det här är verkligen lustigt ställe. Tycker inte du det, Ducky? Åh, vad skönt. Jag hatar när alla ska liksom prata i... Åh, hej! Välkommen till Sylphskogen. Jag hatar när alla ska säga någonting innan de går in i mig så att jag kan springa vidare. Så bara
tråkigt. Tidsströmmarna samlas här för att bla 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 någonting, får man evighet. Det är en underbar gåva från naturen att vi kan vara att vi kan spendera evigt liv i en enda instant över och över utan slut. Tycker inte du det? Ja, tydligen kanske, jag vet inte. Jag vill inte svara så att jag har ingen aning. Jag vill veta mer om dem. Kom du hit för att träffa ödet? Precis som de andra hjältarna som sökte vårt orakels visdom. Så antar jag... Vänta, jag kan ta ett challenge på den. Oh shit. Kommer få råspö. Någonting är konstigt här för att jag leder. Och hon har inte ens skadat mig. Alltså de brukar ju ha såna mega bra kort alltid. Vad är detta? Jag borde ju till och med kunna ta fram min Big Bauta. Det här är mitt enda bra kort och den är inte bra ens. Jag borde ju till och med kunna ta fram den. Någonting är jättekonstigt här. Någonting är jättekonstigt här. Kommer jag vinna? Kommer hon att slänga ut något skitskumt jäkla kort nu i slutet? Vad pågår? Jag har aldrig vunnit mot någon som har 20 för att jag har inte fått särskilt bra kort. Alltså, vad är detta? Ja, kolla. Vad är detta? Jag blir jätteförvånad nu. Jag fick ett kort nu äntligen. Det var länge sedan. Jag fick en syl, för den var väl en dålig bågskit, bara om jag inte minns fel. Ska vi se här. Ja. Hade jag ingen nytta av. Finns det mer? Någon annan? Hej. Är det du? Har du inte varit här tidigare? Eller kanske har du inte varit här än? Tiden betyder inte så mycket på denna platsen. Okej. Okay. Det är han, Tutorial, vad han heter. Nej, vad kul! Hjältar kommer från överallt för att få uppdrag från oraklet. För att hon känner till allt i framtiden och tillbaka i tiden, bla bla bla, forntiden eller på sig. Och bara hon kan svara på deras frågor. Jag var ju biten i tidsströmmarna och sådant. Deras fans måste vara, eller vänta tålmodigt på att de kommer tillbaka. Kolla, han längst tillbaka där. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Men här, det är ju från Kingdom Hearts. Är det ju. Kan inte få ut den låten av huvudet. Och låten var ju Frost. Han känner jag inte igen vem det är riktigt. Var mina bomber? Jag vet att jag hade dem. Är det Bomberman eller någonting? Och sen har vi ju från Zelda-spelen här har vi ju Link. Om du träffar en pratglad liten elva eller fe. Bara spring iväg. Och sen har vi Hyroken. Den här gången så ska jag krossa den där blonda snubben. Och sen har vi Mario som står längst fram. Jag hoppas verkligen att hon inte blir kidnappad igen. Det här var skitkul. Du verkar vara annorlunda från de andra hjältarna. Är du en hjälte förresten? Jag ska bara prata med den här också. Du måste få tillstånd innan du får gå in i... någon helig sak där. Den här stenen, ingenting. Okej, får vi lov att prata med oraklet? Orakel! Välkommen, hjältar av denna världen. Jag är ingen hjälte! Jag önskar för min son. Jag vet, prutt. Jag kommer av mig. Någonting med tid. Okej, de har inga hemligheter. Och allting som händer här. Ja, de vet. Allting som har hänt händer, bla bla. Men betyder det att allting redan är skrivet? Att allting är meningslöst? Tvärtom, Karin. Choices. Så vad är det med min hjärna idag? Den står valen du gör skapar ditt öde. Och ödet skapar dina val.
Bara ett par få har den här friheten och möjligheten att ändra allting. Prick, prick, prick. Du pratar om Ducky, gör du inte det? Ja, Ducky är en av de få. Hans förflutna nutid och framtida val, nej, hans, ja, kan ändra allting eller ingenting. Betyder det att han kan rädda mina föräldrar och by? Och han kan hjälpa min son innan det är för sent? Ja, kanske. Och ännu mer. Men ni måste först samla 5 fragment av maginyckeln. Är det inte därför ni är här? Jag har frågor till dig, Orakel. Fråga på, yxskaft. Är det inte riskabelt att använda maginyckeln? Jag menar, det kan väl förstöra mer än det räddar? Jag menar, det var dess någonting på space-tid, rymdtid, prick, prick, prick. Jag kan inte svara på din fråga, yxskaft. Det är någonting ni människor måste fixa själva. För Sylfor så är forntid och, eller dåtid, nutid, dåtid och nutid utan mening. bla bla bla. Det finns inget igår eller imorgon, bara en evigt nu. Typ. I detta nuet så är du här. You are at once. Är ni här men ändå inte här? Prick, prick, prick. Du säger att vad vi ser som tidigare och efter för dig så är det en evighet. Precis, Prutt. Det är därför vi inte kan döma saker som dåligt eller bra eller dåligt. De är bara delar av samma helhet, så varför skulle någon försöka göra skillnad på de båda? Jag är inte säker på att jag förstår allting, men jag håller med allting om att allting är inte svart eller vitt. Toreno till exempel, han ville döda en massa människor. Och på sätt och vis så lyckades han, för utan honom så skulle vi aldrig ha nått vapnet. Men om det hade varit jag och kejsardömet dödade min familj, så skulle jag då ha gjort samma sak. Jag skulle vilja säga att jag inte hade det, men jag kan inte vara säker. Och jag antar att vi kan bara döma våra handlingar efter det, bla bla bla, prick prick prick. Oraklet, kan du ge oss maginyckel? Om jag hade haft den så hade jag gladeligen gett den till er. Men magi, de gav den till sina guardians. Nej, to the guardian of the sacred grove. Okej, där inne då. Där är en guardian där. Det är de jag letar efter, 5 guardians. Länge har väktaren, heter det ju, vakat över den. Men hans styrka har försvunnit. Oj, han har tagits över av onda andar i skogen. Och sadistas heter de här. Jag tror inte att han kan höra dig så som han är nu. Och kom ihåg att olika tidsperioder sammansmälter någonting i där inne, så vandrar inte runder för mycket. Finns det inte något sätt du kan hjälpa oss mot den där? Du kan göra av med de där sadistas. Det skulle inte bli så lätt. Men kanske med sylfstår. Sylfstår? Ja, en sådan. Vänta. En sådan sak existerar inte. Och vi sylfar har varken dåtid eller framtid. Vi har inte sorg, ingen ångest och därför ingen anledning att gråta. Men om jag biter dig hårt i fingret kanske? Sparkar dig hårt på pungen? Det borde hjälpa. Och ändå så känner jag mig säker på att du kommer få tag på en sylftår. Men hur kan det vara? Prick, prick, prick. Gå och träffa Finrella vid gränsen där, så kan hon hjälpa dig. Ännu en challenge. Ja, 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 ja. Och så ska alla prata innan de... Det är jobbigt det här med att de måste säga någonting här. Och ditt slutliga val närmar sig, Ducky.
Så, och mitt val är att avsluta kapitlet här för typ halvtimme. Det var lite för mycket. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock, ses vi igen i nästa avsnitt. Adjö!